Nej men hallå där! Välkomna till Inet, jag heter Petra och idag ska vi kolla på raytracing i lite nyare titlar. Vi börjar nu! Om du tyckte om den här videon så glöm inte att gilla den där nere, det hjälper oss jättemycket. Du får jättegärna prenumerera på kanalen också ifall du inte vill missa några tekniknyheter här från oss på Inet. Annars så får du ha det så bra så ses vi i nästa video. Hej då!